Hjärtligt välkomna till 2016 års utdelning av Publishingpriset. För högkvalitativa, intressanta texter och foto med fokus och värdighet, allvarstyngd. Vinnaren är Stängda dörrar! We live in a political world. Love don't have any place. Stort grattis, stort grattis. Ja, hörni, berätta. Ni ska alltså, det handlar om hatbrott. Ja. Hur, vad får ni för respons? Kom, ställ det här lite i mitten så att ni är ni som... Ja, alltså det här är ju en rapport som är framtagen i ett projekt tillsammans med Civil Rights Defenders i syfte att lyfta upp frågor om hatbrott, diskriminering och rättighetsutmaningar egentligen i Sverige. Och när det gällde det här så ville vi verkligen försöka levandegöra det, för att det är ganska tunga frågor, tradiga, trista frågor på väldigt många sätt. Så jag skulle vilja tacka egentligen bara de som har varit med om det, och det är Daniela Juvan här som har gjort formen. Det är David Lagerlöf som har tagit fantastiska porträttbilder. Mm. Och det är Sara Duarte och Meral Onma som har jobbat med mig med innehållet. Och framförallt alla de människorna som har varit med och berättat om hur det är, sin vardag och egentligen vad man utsätts för i Sverige. Och när det gäller arbetet med det här så har vi fått ganska god respons. Expo som antirasistisk aktör har ju liksom en viss plattform, och vi driver opinion i vissa frågor, inte så ofta kring vardagssituationen. Och här valde vi att göra det och fick också väldigt god respons från människor som berörs liksom av rasism på olika sätt. Typ. Du får också lägga till någonting om du vill. Nej, jag vill bara säga ett stort och otroligt varmt tack och grattis, och fortsätt. Fortsätt. Tack.